Ballastrand er en gade, hvor den slet ikke får for lidt. For der er smule i strid med strømmen, og lapperne går aldrig ud. Og der kan tingelinge lænder, når tubberne de ruller sig ud. Ja, så standa jeg og Peter Hans her i Laugalund og for å ta oss om tiltaket som var 5. mai og i badmintonhøllene og i Klaksvik. Men først Peter Hans, jeg tar seg jo i Villa her og du kjenner Villa? Jeg kom å kjenne Villa da vi ikke var 35 eller så. Han spilte vi Atlantis og vi kom å spille her også. Først som avløsere og så satt vi tog vi diver til at det var så gåst. Og det kom fyra vi spalte sammen. Og jeg skiftet da jeg var borte til spalte ville vi til Swallows. Ja, så kom jeg kjenne han her. Og det var det tog jeg skal ta i spalte her og vi løste av. Og ja, så vi så spalte vi bare mer og mer. Inntil vi så en av vi ble husorkester i Atlantisby. Ja, så Swallows, det var et orkester som du var vidt til å sitte stånd. Det började jag helt tulja, helt där uppe i Oslo. Här vi spalte sammen. Sigbrand, Regen, Johannes Ole som bor i Antonshuset. Här höll vi till vid en rockstov. Vi började spela akustikgitarr. Ja, hon och jag faktiskt bara. Så när jag satt med fyrtrush, så kom eltålen, elgitarr och en förstärkare till det hela. Ta då vart här nog. Det klarar vi dock väl vi ta. Det var väl först och trommelset kom också ta väl som hotell. Du har navnet Swallows som minst om hur det blev till det. Jag vet inte hur det kom vet du, men han har också nämnt om att det var en fågelnast svällen och jag vet inte hur det var om det var pappa Sigbrand det nämnde ett eller annat för och det blev så lofta och tog så till namn. Men det var öliga vanligt att bruka enska namn ta. Det var ett orkester i ett eller annat. Det var Fair Boys och det var Klaxvik var Fair Stones så det var ja Atlanter runt så var det. Red Boys var väl ju Hawaii där allt ja. Och så det var det då. Allt var ju engst av Radio Luxemburg så man fick allt därifrån. Ja, det var en måste. Det var egentligen far som spelade några förskola. Men vi började också tulja att göra våra egna, men tjej återus, men det var sannolikt ösnäsk. Ja, det skulle det bara vara. Men så satt så tog man inte en gång chans att lära få så vi gör det ganska kort smått förstörs själv. Nettopp. Det å si at Swallows spalte under tog og det utviklet så ikke tikkun og det får så til navnet som de fleste kjenner tikkun under Birds. Ja, hvor til navnet skiftet kom, jeg var ikke akkurat hvor, men det var mange lærde år fattelig om at det var svelvær, ikke den heppende som fukler, men det kan være alt mulig årsøy for det. Men det var jo Fugleheimen. Ja, vi var verande här och en extra orkester att Birds men det största var vi var egentligen känt för systertrushen. Men så hette är Birds som vi känner då. Fugland. Ja. Och tid när började i Birds och hur lunch spelade det? Jag menar vi först vi spalt allmän dansbär julen 35. Och ja, som vi nämnde igen så vi så spalade tar minne eller tar alla var ju stöd som skulle till honom. Och ena tar vi kom in i 60 så får vi ett chans att vara husorkester här och för att köpa ampo själv. Det var speciellt för att köpa ampo, det var dyrt. Öliga dyrt. Och var det från Simma eller? Det var från Simma. Och det var så att vi köpte trutjar voxforskare.
samma slag som Bitlander brukte den luktande. Tar men kan större ganska men det var det mest. Och det kostade 3000 kronor stycket då. Och det var öliga pengar då. Ja, man ser. Och ja, vi kunde inte stanna för det själv, vi var så inte, och jag bara som jag kan, han stod som fyrt som köpare. Okej. Så att, Så var det tid ordentligt klar. ja, men så var det så klart till instrumentalspel, det var det som var Atlantis så där sjunk inte nägg, och det var mest instrumentalt och kött och så annat. Och det gjorde vi faktiskt också, det första tunnan. Men sånt där Bitlander eller kom i ögonen och vi så måste man synka och så vi så kämpade vi till utgöra till det. Så att ja, det var tjej tror jag ta och 6 tjej tror jag har vi den på till Dala. Du säger sista tjej tror 8 tror och nu är det 2016 och nu är det återvändningar höllen. Tar så med männer. Ja, det är otroligt. Vi har hört till det och det går bara vara glad tacksam för det. Men så det är inte bara färda gångt att man så länge steg. Så att vi har så mycket vänliga öl här ute i Tavers nu. Och ja, vi väntar det för en gång. Ja, man inte det är ju i samband vi Atrutrushen Legends konserterna att till vänja. Och tid är ju efter av husnön och när. Den 5. maj färre vi till luftena. Och tid som vänjer det, hva er det? Det är Sigbranda Lytmiktar, Nils Passen och Sannar och Trommen, och så är showspel Elgitar, sånggitar. Ja, så här är inte slinger vassen, det är tid gå och gamla. Ja, det är han backen som ja, som han var mynd av ta, vi ska säga tjejtrus. Och det är samma man som är. Och vi vill lyckas att ta. Så det är Lusendraun halvtrus år har du halt nästan. Ja, därför att det är väl. Det är det faktiskt. Det är tjejtrus ta var det väl gång. Vi var i Havnespalt i Låsen i tjejtrus. Vi stod fullt av folk var här. Och vi tar ju 2018 så. Ja. Men jag sa Petrans, vi gleder oss utrolig nok til 5. maj, og tid er for en venningarhølning sånn at jeg bor fra gåen. Jeg vet at Torri Atlantis tar venn i Østen i fulltrøn. Så vi trodjast 5. maj til Atrutrushen Legends konsert. Gå etne vi venningene og holde seg endelig hinnom. Takk for det, og takk for at vi gjør det tiltaket, og at det er jo holdt seg litt. Men som jeg sier vi vil, Petrans, det er sannelig en høyre for åkken at Atlantis og Birds vi omframt alle hinner som er. Men vi høyrast, vi nærre info av Lutsen til 17. og adgånger mest sånn at vi har sett til Sølje i Hesar vikene. Så det er bare fyller vi og et godt spennende tiltaksstend for framan. Denne sang for dig, så er det for at fortælle dig, at livet er kort, og lykken er slidt, men skide være med det.